Ja, tänk ändå. Så här ska det vara. Perfekt. Mysigt. Mm. Avokadon skalad innan man lägger på gräddfilen. Och så brödskivan vid sidan om så inte det blir blött. Rosa, älskar du mig fortfarande? Vad är det för en fråga? Vi bor ju här. Ja, men om vi inte gjorde det, om jag till exempel jobbade på en annan kontinent, skulle du resa dit då för att få vara med mig? Vilken kontinent? Spelar det någon roll? Nej, självklart inte. Men man har ju talat om de här långresorna utan mat. Det kan ju inte vara för kul. Längtar du aldrig efter mig? Hela tiden. Om jag fick bestämma så skulle du aldrig få lämna huset. Var det där en kärleksförklaring? Ja, delvis. Sen är det praktiskt också, för du vet ju vad alla grejer finns. Älskling. Nu är det efterrätt. Blindtest på vaniljglass. GB Triumf Årets.